Jo, för tidigare så har jag skickat iväg druvor. Det är sånt som Per Karlsson kan ta 3-4 klunkar direkt på. Ja. Vill jag göra om det är drickbart? Ja, för fan, för mig är det drickbart. För fan är det. Alltså den som gillar rosévin. Ja, nej, jag blev förvånad, vet du, för att jag skickar iväg till Karlskoga, det är det jag gjort. Jag samlar ihop och gjort en jävla. Det är lite så kött alltså. Men det är så ja. Jävla surt, vet du. Så, det är inte drickbart, vet du, egentligen. Men det här skulle jag varit riktigt. Det här var jävligt gött, för jag med Britt dricker vin. Jag dricker ju inte vinet. Men, nej, inte jag, men det här var sötare, va? Ja, det är lite onödigt då, sött, kanske. Nej, tvärtom. Men den är nästan gått till en efterrätt. Ja. Jag gillar ju rosévin. Ja, det gör jag också.